Det finns en donna som alla vill hålla om. Ja, hon är lugnt i samma klass som Cleopatra och Dom. Varenda snubbes dröm, såklart man får beröm. Det råkar vara så att jag och denna skatt, vi kilar faktiskt stadigt sen i förrgår natt. Men du, jag pallar inte mena. Nej, jag pallar inte mena en dag till. Det är en pärs att bara gå bredvid ena. Du får övertala om du vill. Ja, hon är god som guld, riktigt nullelull. Och vem som helst kan röra till sig för hennes skull. Med en slang så skön och en blick så gröna Amazonas djungeln plötsligt liknar ett utav naturmuseets gråa gamla valskelett. Men du, jag pallar inte mena. Nej, jag pallar inte mena en dag till. Gärna övertala om du vill. Visst vill man ha en roll som riktigt vräkigen. Men det är inte lika kul med serviceräkningen. Fast det är klart man är lika stolt som tre. För att man har erövrat den som macho-trofé. Mina kompisar stirrar som en star. Och plötsligt så vill alla bara bjuda mig. Häng med på efterfest men du tar med din tjej. Hey, hey, jag pallar inte mera. Nej, jag pallar inte mera en dag till. Det är en pärs att bara gå bredvid ena. Du får om du vill.